När vi i Folkpartiet tittade på det så hade vi lite övergripande funderingar på de nationella målen och länsmålen och kommunens mål. De är lite sammanfallet inte riktigt ordentligt och lite svårt att följa det. Det borde kanske på sin plats att vi successivt även när vi arbetar med det här kan få att det är lätt att följa på alla nivåer. För att det blir lite motsägelsefullt när man läser framförallt länsstyrelsens bit kontra kommunens. Och i detta sammanhanget kan man ju fundera på, vi har jobbat med detta nu i rätt många år och fått bra former för det. Vi börjar få fram kanske en viss realism hur vi hanterar det, och vi har även fått en kunskap i att utveckla det. Och samtidigt har vi inte lyckats kanske att sammanföra det till en helhet, utan den kommunövergripande blir det ju inte, utan det blir mer facknämndsmässigt redovisning. Man kan ju fundera på om man längre fram ska gå över till tvåårsperioder och kunna ägna lite mer tid, alltså tvåårsperioder för fullmäktiges räkning, ta upp det och ägna lite mer tid att se det här lite övergripande målen, medan att det samtidigt pågår hela tiden upprepas i respektive nämnd. För det tar ju mycket tid och det är också en byråkrati att ta upp det varje gång så här, om det inte blir så stora skillnader årsvis. För vissa mål är ju faktiskt sådana att där ser man inte på ett år och knappt på två år heller. Sen vill jag uppehålla mig till två frågor. Det ena är vattenfrågan. Jag tycker det var väldigt bra att man la till det här med att det är kvar trots att inte nämnden hade med den. Vi har två stora problem med sjöar, och det är ju Landsjön och det är Barnarpasjön. Om det bara blir en konferens i Barnarp så måste det bli mer på Landsjön, för Landsjön har väntat väldigt länge nu och vi måste hitta lösningar på den problematiken, för den sjön är snart inte användbar som badsjö. Sen kan jag inte låta bli att ta upp vindkraftens målsättning med vindkraften. Jag vill bara säga det, att det får inte vara så att den målsättningen går före den stora viktiga principerna när det gäller att se till att vi har kvar de viktiga naturområden och viktiga landskapsbilder som är riksintresse. Och det är kanske lite tragiskt rent principiellt att det är länsstyrelsen på tjänstemannanivå som avgör sådana viktiga frågor. Det har varit bättre i fullmäktige på att avgöra sådana ärenden. Men det är ju inget som vi kan uttala oss om nu, utan det får vi ta upp med våra riksdagspartier. Tack så mycket och en gång tillstyrkan till förslaget.